panel här, så tänkte jag att vi skulle dra igång det här. Jag heter Petter Larsson, till vardags, eller i det civila så är jag frilansjournalist. Skriver för ett antal kultursidor framförallt. Men jag är inte expert på kulturpolitik i och för sig. Däremot så kan jag notera, eftersom jag har varit verksam de senaste åren, skrivit på kultursidorna, att är det någonting som är stekhett i det här landet så är det ett kulturdebatt. Och det är på ett sätt som förmodligen inte varit sedan 60-talet, alltså när så här, popkonsten bröt igenom och krossade uppdelningen i fin och ful kultur eller hög- och lågkultur. Och Carl Johan De Geer skändade flaggan och ställde sig inför rätta och den här typen av saker. Dömdes för uppvigling. Alltså, vi har sett ett antal år här nu av en väldigt infekterade debatter på kulturområdet. Nästan alla de här debatterna har rört områden som handlar om invandring, mångkultur och rasism. Det har varit allt från Lars Vilks rondellhundar till frågan hur ska man tvätta gamla böcker, utgåvor från rasistiska uttryck. Ska biblioteken ta in vissa böcker på politisk grund? Ska man rensa ut andra på politisk grund? Den stora debatten förra året, ska en fascisttidning kunna ställa ut på bokmässan? Kan en konstutställning ha en titel som Negerkungens återkomst? Hur hanterar man som här i Malmö, Dan Parks och hans konst? Och det här är ju frågor som väcker, vill jag påstå, en långt, långt, långt mycket större passion och intensitet än de vanliga politiska debatterna om skatter och vinster i välfärd och vad det nu kan vara. Jag tror att den viktiga förklaringen till detta är att vi har en högerradikal rörelse som har pekat ut kulturen som ett slagfält på ett sätt som inte har skett på årtionden i Sverige. Det är ett av deras viktigaste slagfält och de tar varje chans att så här, väcka debatt. Och den här snabba politiseringen är något som jag upplever i alla fall att de övriga partierna har stått ganska oförberedda på. Och av det skälet så tror jag att det är viktigt, eller så här, vältajmat, att man skaffar sig, varje politisk rörelse idag måste skaffa sig en kultursyn om att tänka igenom de här sakerna. Hur ser vi på kulturens uppgifter? Hur ser vi på kulturbegreppet? Var går gränserna för vad en kommun eller vad staten ska och bör göra? Vad tycker vi själva? Därför att andra är redan förberedda med sina svar på det här. Så i den meningen så skulle jag säga att det är vältajmat, för att inte säga hög tid, att Socialdemokraterna i Malmö nu författar ett kulturpolitiskt program. Vi har försökt forska lite i detta, inte jag, men de har försökt forska i när det senaste skrevs, det är oklart om det ens har riktigt existerat formellt. Det skrevs någonting i början av 90-talet. Men huruvida detta sen har på något sätt varit ett gällande program eller det är förlorat i historiens dimmor. Det är i vart fall 25 år sedan, i en tid när Malmö på jättemånga sätt var en helt annorlunda stad mot nu. Men helt annan befolkning och, som det då tycktes, i alla fall en betydligt dystrare framtid. Men det finns det alltså ett 15 sidor kulturprogram, alldeles flångnytt från tryckpressarna. Det är om det vi ska prata idag. Min uppgift är inte vare sig hacka på detta eller hylla det. Utan förhoppningen är att vi ska få klart för oss vad Socialdemokraterna i Malmö vill, hur de tänker. Att vi ska kunna reda ut möjliga oklarheter. Va? Jag ska försöka guida oss i detta, men det kommer också att finnas utrymme för er att ställa frågor. Naturligtvis, så att vi kommer härifrån. Till vår hjälp har vi på scen här, två av dem som varit med och skrivit det här programmet. Frida. Tre. Tre, du har också varit med. Ja, tre som varit med och skrivit programmet. Frida Trollmur, Sten Svensson och Sylvia Björk, som också är kulturnämndens ordförande och den som vi ska försöka omsätta det här i praktisk politik någon gång här fram igenom. Dessutom Katrin Stjernfeldt-Jamme som krasst uttryck är den som ska betala, som i slutändan ska väga samman naturligtvis detta med allt annat en kommun ska göra. Jag ska prata lite med dem och sen blir det er tur. Vi sätter av en hygglig stund på
har en och en halv timme på oss ungefär. Därefter så stannar de som vill kvar här, dricker kaffe och fortsätter att prata lite mer informellt. Men vi börjar med Sten. När man läser programmet, ni berättar här att det har skett genom på ett ovanligt sätt. Ni har inte kokat ihop någonting egentligen själva efter eget huvud, utan gjort en massa intervjuer med kulturarbetare och andra i stan. Kan du beskriva lite kort, vad är det ni har gjort under det här gångna året? Egentligen, som jag sammanfattar det i 2 år, vi har försökt lyssna. Vi har försökt lyssna till folk som vi som har velat ha kontakt med oss och sådana som vi har trott kan ge oss mer kunskap. Det har varit intervjuer, det har varit samtal, det har varit möten, det har varit enkäter. På alla möjliga sätt har vi försökt att samla in information. Hur många människor ungefär har ni pratat med? Sådär mellan tummen och pekfingret. Ett par hundra. 125 räknar jag till nu. 225 människor. Det går inte att räkna till när vi är... Vissa möten var ju stora möten, de är svårt att uppskatta. Mm. Det låter som väldigt mycket arbete för ett 15-sidigt program. Mm. Var det värt det nu i efterhand? Mm. Det är det. Ja, alltså, men jag säger så att en stor förebild till mig på kulturpolitikens område i Skåne var en kommunalpolitiker ifrån Lund, Claes-Göran Jönsson. Han brukade säga att kulturpolitik är något av det svåraste man kan syssla med. Vad menar han med det? Jo, det finns så väldigt, det är så brett område. Det är allt från biblioteken till teatrar, det är amatörteatrar, det är proffs, det är musik och det är bildkonst och så vidare och så vidare. Man kan räkna upp det väldigt område efter område. Och alla jobbar lite på olika premisser. Det är väldigt bildkonstnärer och musiker och sådant. Det är väldigt mycket egna företagare. Det finns folk som är anställda i de stora institutionerna som har helt andra förutsättningar för sitt konstnärliga utövande. Så det är komplext. Ett komplext område. Vad är det? Jag kan ställa en fråga till er alla. När jag börjar med Sten. Vad är det viktigaste, om du skulle lyfta fram någonting? Vad är det viktigaste du har lärt dig? Fanns det något som gav dig nya perspektiv i de här intervjuerna? Jag har sagt det ett antal gånger att jag har sysslat med kulturpolitik på olika sätt i väldigt många år. Och det finns inte ett möte där jag inte har lärt mig något nytt av det här som vi har varit ut. Alltså från små detaljer till mera övergripande saker som man har kunnat sortera in sina tidigare kunskaper i ett större sammanhang. Alltså, jag ska ta en liten detalj. Som i och för sig, vi träffade folk med... inte handikapp, folk med funktionsvariationer heter det någon. Och då berättade någon av dem som hade problem med syn att de var rädda för att gå på bio eller teater. Jaha, ja, det kunde man ju förstå, tänkte jag. De ser ju inte vad som sker på duken eller vad som sker på scenen. Nej, det var inte det. Utan de vågade inte gå dit för att de kunde hitta sin plats i salong. Ofta gick det rätt bra att hitta vilken rad man skulle sitta på, för det var rätt så stora. Men när det gäller att hitta rätt stol med de där små märkena så klarar man inte det. Och då skämdes man för att gå dit. De som hade hörselproblem berättade då att de har svårt att höra när man lägger på sånt här mysljud överallt. Jag följer Bron till exempel i TV. Och jag kan nästan inte höra vad de säger, för där ligger för mycket sånt där stämningsskapande ljud. Och jag har då vissa problem med min hörsel. Så att jag begrepp ju med en gång vad de talade om. Och det är ju
små grejer som ändå utestänger många människor från att vara delaktiga i kulturen. Jag ska säga dig, apropå detta med att hitta rätt biostol, jag var på bio häromdagen och satt då, jag hittade min stol, det ska jag säga. Men jag satt bakom ett gäng, 5-6 stycken som hade ett antal platser på raden före. Och gud som de höll på, det tog säkert 5 minuter och är vi på rätt, och det var absolut, de hade inga problem med syn och hörsel och så. Var vi på rätt plats nu och vems stol är vems stol och är det ens rätt salong? Men det löste sig. Vad säger ni andra? Är det någonting som ni riktigt sådär kommer att komma ihåg från det här? Vad säger du, Frida? Men jag instämmer med Sten. Alltså det var otroligt liksom, lärorikt. Otroligt roligt att träffa alla de här människorna. Så det har vi ju med oss och hoppas att vi kommer träffas igen. Vi sa det lite när vi sammanfattade. Det blev väldigt folkbildande för oss att vi har gjort det i den här formen. Vi kunde ju valt att bara läsa lite gamla program. Gå in på vår kammare och skriva, men vi valde att göra det så här. Om du hade hittat det gamla programmet? Om jag hade hittat det, men nu valde vi den här processen och jag tycker den har varit jättebra. Om jag ska ta med mig någonting som jag lärde mig, det var så himla mycket, men jag tror någonting jag tog med mig väldigt starkt, det var ju det här att vi har en väldig uppdelning mellan de som är inne och de som är ute. Alltså en del vi mötte som var en kille som sa så här att Sverige är ett u-land när det gäller kultur. Han var nykommen flykting från Syrien här, konstnär, framgångsrik. Och jag blev lite så här stött, eller så här, vadå u-land liksom, vi har jättemycket stöd och det är allt vi gör på kulturen. Och då sa han så här, nej jag har aldrig sett någonting. Du pratar om stipendier och sånt, så här, var söker man dem? Vi har ingen aning om det. Och man märkte så tydligt att vi som vi träffade var helt inne i det, hade full koll, hade mycket på den kulturförvaltningen och sådär. Och vissa var liksom utanför. Och det gällde också de som ska ta del av det, som ska vara liksom utövare, att det var de som var inne och de som var ute. Och det var väldigt liksom tvådelat. Det tycker jag präglat och det har vi haft med oss hela tiden när vi har skrivit. Jag kan vittna om min egen modesta tid som kulturarbetare i Göteborg när jag arrangerade poesiläsningar i början av 90-talet. Var innan det fanns det här med slampoesi och så, som traditionella uppläsningar, men ändå på scen. Det fanns ju inte en tanke i min värld, alltså som 20-25-åring, att det skulle kunna finnas någon form av kommunala stöd eller lokala, eller någon som helst hjälp från det offentliga i detta. Sen har jag insett att det är det som är grejen. Att det är så folk överlever. Vad säger du, Sylvia? Ja, jag skulle kunna säga väldigt mycket. Nummer ett är ju faktiskt alla de kontakter som vi har haft. Det är nämnt här. Vi har ju fått ett brett underlag med superspännande människor. Och de är inte unika i sig. Men de har fått lov att få ordet. Och vi har lyssnat. Och nu känner jag som kulturnämndens ordförande också, att, men också som partist, att det är ju mitt, det ligger på mitt ansvar nu att hålla fast vid de här kontakterna. Att faktiskt använda dem i det politiska dagliga arbetet. Inte bara vad de har sagt i vår utredning eller vår sammanställning. Utan faktiskt att när jag får en idé eller någon annan får en idé, att testa av, att använda de här personerna som aktiva medborgare som faktiskt tycker en massa saker. Det behöver ju inte nödvändigtvis vara att de behöver tycka precis som jag. Men att använda dem, att liksom återkoppla. För oftast är det så här i utredningar, eller det är ju att man liksom, wow, går liksom all in, 100% går man in till alla och frågar den och frågar den. Och sen så blir de en packe handlingar eller papper på en hög. Så känner inte jag. Jag känner att jag har fått ett otroligt vidgat kontaktnät. Och som jag i alla fall, och jag vet ju att vi alla kommer att göra det. Men jag kommer i kulturnämndens arbete att använda mig av att liksom lyfta luren och säga, du, nu har vi en grej på gång. Vad tycker du om detta? Bara för att få lite input.
Jag tycker naturligtvis att jag har världens bästa idéer. Så är det. Men det räcker ju inte. Jag behöver ha utifrån. Jag behöver ha andra människor som är i det. Och som faktiskt sätter lite lopp på det. Finns det någon möjlighet? För det, jag antar att det här är något som ni menar när ni skriver här också, att vi ska komma och fortsätta dialogen. Yes. Ja. Yes. Men finns det något sätt för att det verkligen ska bli av då? För så känner man ju när man har gjort ett arbete att det här ska jag hålla kontakt med. Det kan vara nyttigt för mig och det är bra för dem att få feedback. Och sen ett år senare så är det de gamla vanliga kontakterna. Nej, det är så icke ändå. Men min fråga är, ja. Finns det något sätt att... Nej, just för att det inte ska hända. Ja. För att det inte ska hända att det rinner ut i sanden. Mm. Finns det något sätt att, så att säga, institutionalisera det här? Kan man har ni några sådana idéer? Kan man skapa någon form av mer, något mer formaliserat... Det tror jag, det tror jag, men det tror jag Frida ska också tänka på, alltså, eller fundera på. Men jag tror att man kan använda dem, alltså dels använda de människor och de grupperna, använda är kanske lite slarvigt uttryckt, men att liksom inte glömma av dem och samla dem igen, faktiskt, för att lyssna av. Men det finns säkert många olika trådar. Jag själv, som jag säger, jag kommer använda flera, många av de personerna att ta luren och lyfta. Hallå, jag har en grej på gång. Vad tror ni om det? Men jag tror att det är viktigt att vi formerar hos oss. Det tror jag. Det såg ut som du vinkade, Sten. Mm. Jo. Det blev väldigt tydligt när man tittar på de som har kommit till Sverige under de senaste åren. Alltså från arabvärlden huvudsakligen, men även andra länder, att de saknar ju totalt ingångar. De saknar nätverk till det svenska kulturlivet. De är helt utestängda. Det var mycket tydligt när vi pratade med dem. Och vi vill ju då försöka att hjälpa till så att de nätverken fungerar. Vi har lärt känna varandra. Vi kommer att träffa varandra i fortsättningen också. Och bara en sån här liten detalj, att jag bor här alldeles intill vid Mombesjöskolan. Då hörde jag då att Mombesjöskolan hade problem med eftermiddagsverksamheten. De skulle behöva ha någonting med lite mer substans i. De har svårt med lokaler och sånt. Och så Frida och jag har varit på NAF, Amatörteaterforum, som har lokaler här. Och då tänkte jag, vi kopplar ihop dem. Och det håller vi på med. Så att Malmö Amatörteaterforum behövde inte lokalerna på eftermiddagen när Mombesjöskolan behöver. Malmö Amatörteaterforum har ledare som säkert kan engageras mer. Vi håller på att koppla ihop och det är på det sättet vi kan jobba på, med olika. Men det är ett litet exempel. Ja. Alltså man kan säga så här, programmet är ju en sak. Förutom programmet så har vi något som vi kallar nu-listan. Alltså vi fick väldigt mycket från er som liksom är saker som man kan göra redan nu. Alltså det behöver vi inte liksom skjuta framåt i tiden eller så här, utan så att vi har liksom både nu-listan, programmet. Men sen har vi också tagit fram en del organisatoriska förslag som arbetarkommunen, alltså Socialdemokraterna i Malmö, har antagit. Och två av dem var just det här, hur ska vi fortsätta dialogen? Så att vi har ju, eller jag vet inte om det är vi, men arbetsgruppen har beslutat att det ska hållas två stycken sådana här kulturpolitiska samtal per år. Och att vi ska ha någon form av, fick inte kalla det rådslag, jag kommer inte ihåg vad vi skulle kalla det, men någon form av liksom kulturdiskussion däremellan. Nu kallar jag det lite slarvigt rådslag då, men det är något annat. Och det ska ju liksom göras, och det är också antaget, för det var en del av våra organisatoriska förslag. Och det är ju en formalisering av den här diskussionen. För det är viktigt också att det inte blir ett fåtal, utan att liksom det blir, det vill jag också säga, detta är ju allting från Malmöbor som inte alls liksom håller på med kultur eller håller på med politik, från våra partimedlemmar till våra liksom organisationer som står nära, till alla möjliga som är aktörer på, till våra tjänstemän. Alltså det är på väldigt många olika nivåer vi har pratat med människor. Och vi har också försökt titta på den här intressegruppen. Så jag tänker att den här diskussionen kan ju leva vidare i de här forumen med. För om ni tittar här, vi har ganska många seminarier. Det finns ett sug, det
kommer många på våra, vi hade ett kulturpolitiskt samtal för ett år sedan med Bengt Göransson och Rakel Schuppi. Och där var vi 75 på det, och det är ganska många här. Så att, jag menar, det finns ett sug efter att ha dialog kring de här frågorna. Får jag fråga, hur många av er som är här idag har deltagit i den här processen, blivit intervjuade och lämnat åsikter på olika sätt? Ja, var femte kanske i alla fall. Välkomna, särskilt till er. En sak, nu har ni gjort det här, ni verkar ganska nöjda med processen. Det har kommit ut mer än ett program. Kan man göra så här på andra politikområden? Man borde göra det. Men folk är så förvandlade, ursäkta ordvalet, rädda för att gå ut och prata med andra människor. Vi som är politiskt aktiva, vi är väldigt glada att springa på möten. Men när vi träffar varandra, men vi är hemskt rädda för att gå ut och träffa andra människor. Om man ska raljera lite, och då tycker jag att man ska vara ärlig. Och jag tycker att det är oerhört väsentligt att vi går ut och har den dialogen och inte bara i internt sitter och snackar om frågor. Men jag tror jag bara säga en sak här. Jag tror också som kulturnämndens ordförande så blir jag ju faktiskt kontaktad. Det är inte så kanske att det är omvänt att jag alltid kontaktar. Utan jag får ju input ifrån människor, från föreningar som tycker någonting om det vi gör just nu. Och mitt ansvar är naturligtvis att fånga upp det och säga, men hörni, jag kommer ut, jag vill höra mer. Alltså det är liksom omvänt också att inte vi bara som parti ska det, jag tycker det är bra att vi ska liksom sätta igång att lyssna på människor. Men vi måste också ta emot dem som ringer, även om de inte alltid tycker likadant som vi. Jag tror det är otroligt viktigt. Katrin? Tror du man kan göra så här på andra områden med sopa, vilka då? Har du någon idé? Men det tänker jag att man kan egentligen på alla områden, och jag känner igen, heller inte riktigt igen bilden av att vi inte gör det. Sen handlar ju inte allting bara om hur man tar fram program, utan hur man testar sina idéer, hur man bjuder in nya aktörer som normalt sett inte är aktiva i den typen av frågor. Ett exempel som inte har med kultur att göra, men som jag tänker är ganska spännande. Malmö har jobbat väldigt mycket och internationellt kända för sitt stadsutvecklingsarbete. Alltså den fysiska gestaltningen, bygget av stan, hur vi planerar och jobbar med hållbarhet. Och vi funderar mycket på vad är nästa steg i stadsutvecklingsarbetet. När vi pratar om att bygga en hel stad, då pratar vi om det sociala, där jag kan liksom säga att kulturen spelar en viktig roll. Vi pratar om det fysiska bygget. På fredag har vi en presentation där vi har jobbat under ganska lång tid tillsammans med Massive Entertainment, som är spelutvecklare ihop med vår stadsbyggnadskontor, med IBM, med IKEA, med någon fastighetsaktör. Så menar, det är ju ett exempel, inte alls samma exempel som detta, men där det är olika aktörer som plötsligt börjar tänka och problematisera kring nya frågor. Okej, hur kommer Massive in i stadsutvecklingsplaneringen? Vad kan de lära vår organisation kring processer och utveckling och bjuda in till dialog? Hur testar man? Hur förändrar det IKEA och Skanska sätt att jobba? Så jag tycker att det finns väldigt mycket sånt. Sen får jag nog säga att vi är många som har sett hur ni har jobbat med det här kulturpolitiska programmet parallellt som du har jobbat med andra program. Och lite förundrats över hur väldigt många möten och kommit i lång tid och mycket diskussioner har varit på ett otroligt positivt sätt. Så jag tycker att den här gruppen ska ha allt skäl för det. Det är otroligt viktigt. Sen är det svåra alltid, tycker jag. Ni har rätt båda två. Både att liksom ut, men också att lyssna och orka lyssna på idéer som man kanske inte från början förstår. Mm. Men det som jag tycker är den svåra uppgiften, det är att se till att vara närvarande och försöka få in de rösterna som inte ni normalt sett hörs. Det är få röster som är så starka som kulturröster. De som verkligen liksom tar sig makt och ton. Men det finns väldigt många andra som kan påverka kulturen som inte riktigt vi kanske är vana att lyssna. Hade du något sista på det här området? Ja, jag vill betona att det har varit fantastiskt roliga samtal. Och
folk har varit så glada av att vi vill lyssna. Och då är det ju någonting som inte riktigt är bra med den politiska processen. När folk blir överlyckliga för att vi kommer dit och vill prata med dem. Och säger att, åh, fantastiskt att ni kommer hit och är ni intresserade av vad vi sysslar med? Och det är liksom... Och vi kom inte dit med en massa, ja, vi hade funderingar på vad vi skulle ställa för frågor. Men det var ett öppet samtal, ett givande och tagande hela tiden. Och det bästa kommentar man får, det var någon som sa på mig, inte i det här sammanhanget med ett annat sa, fan, du begriper ju det här. Alltså, när man möts på samma nivå och kan resonera. Den extra risk man löper är ju emellertid, man är ute och pratar med en massa människor och sen ska man skriva ett program och sen ska man genomföra det här programmet. Det är ju att de blir gruvligen besvikna. Ni var ute och lyssnade på oss och ni har inte gjort som vi sa. Vår organisation nämns inte. Nej, och så tänker jag. Nu, därför ska vi gå över på innehållet här nu. Mm. Vad blev det av det? Och det här är att Frida skulle börja med att svara på. Om du skulle säga, vad är de bärande idéerna i det här programmet? Det blir lite tjatigt nu för att vi... Alltså en av de bärande idéerna är ju också alltså arbetssättet. Vi pratar mycket om maktfördelning. Inte bara alltså genom programmet, alltså inte bara det som någon sa här nu med starka kulturröster, utan att kultur handlar om en form av maktfördelning. Fler delaktiga att ta del av och bidra med helt enkelt. Och då hänger det ihop som en, vad ska man säga, en bärande del, liksom att både arbetsprocessen och programmet genomsyras av detta. Det skulle man kunna säga att det är liksom en bärande del med programmet. Men sen är det ju mycket så här maktfördelning, inkludering, tillgänglighet, det är väl de orden som vi liksom återkommer till, som nämns där vi slår fast i visionen som är i början och som återkommer i de konkreta förslagen. Det är ändå ett fåtal som tar del av det utbud som finns och det är liksom, vi måste få fler att både utöva och ta del av. Och det är det handlar om, tillgänglighet och maktfördelning. I slutändan handlar det om demokrati. Ni har ju inte små ambitioner på det här området om man läser ordentligt. Ni skriver till exempel så här. Varje Malmöbo ska bli en aktiv kulturmottagare och kulturaktör. Och då måste jag fråga, är inte detta ambitiöst i överkant? Är det inte till och med något lite totalitärt? Det finns ju massor av folk som inte är så intresserade av kultur, precis som det finns en massa människor som inte är intresserade av idrott eller vad som helst. Fast nu är det ett politiskt program, det måste man ändå, en del, liksom, det är ingen avhandling, det är ingen forskning, nej. Det är inte heller någon reklamkampanj, alltså det är ett politiskt program och då måste man ha visioner och ambitioner och de måste vara högt uppsatta. Annars hur ska vi kunna som förtroendevalda som är satta att liksom göra saker dit och målet är satt liksom väldigt lågt. Så det är ett politiskt program med väldigt höga ambitioner. Och jag tror att man tänker kanske kultur väldigt snävt när du ställer frågan så. Jag tänker naturligtvis på sånt som står i programmet, det vill säga det är en kulturnämndssyssla. Mm. Jag tänker inte på kultur som mänsklig verksamhet, utan just det, jag menar, allt ifrån teater till spel till vad ni nu nämner. Men det som, alltså det som slog mig när jag var ute och pratade, jag blev först lite irriterad måste jag säga, för det enda folk ville prata om var Malmöfestivalen. Alltså jag har en idé från Malmö, så försökte jag säga, ja men en lite såhär annan, eller så här, och sen till slut så började man acceptera såhär, okej, Malmöfestivalen är en väldigt central del, musiken är en väldigt central del, och tänker man det, så tänker jag såhär att det är någonting som alla människor ganska lätt kan ta till sig. Sommarscen till exempel var också någonting som många tog upp, som är också handlar om musik. Det kanske inte är liksom... Fröken Sjödin på Stadsteatern eller liksom, kan jag ge ett exempel på någon konstnär på någon, som har någon utställning som man går första gången, utan man kanske går på Malmöfestivalen eller på Sommarscen eller på ABFs keramikcirkel eller, alltså det är
Självklart kan det ju aldrig vara så att alla ska ta del av allt. Alltså kulturen är väldigt specialiserad. Så måste det vara, utan jag tänker på det hela utbudet. Och kulturmottagare, ja, det är väl möjligt om man räknar in musik och Malmöfestival och lite annat, och inte minst det man gör i skolan och sådär. Men kulturaktörer, där tror jag man sätter ribban väldigt högt. Ja, det är vi. Vi sätter ribban högt. Jag får kommentera lite grann. Jag tror att det var chefen på Malmö stadsteater, Peter Wagner, som sa i ett tillfälle att hon skilde på kultur och konst. Och då sa hon att konst, det som sker på scenen eller det som sitter på väggarna, men kultur, det är det som vi alla är en del av. När vi går på en teaterföreställning, när vi ser en utställning, så det är kulturen. Konsten är det som finns där. Och jag tycker att det var bra på det sättet, för att där är vi. Vi är delaktiga i kulturen när vi går på en teaterföreställning, eller om vi går på Malmöfestivalen. Då är vi på något sätt delaktiga i kulturen. Och hon sa också något annat, hon sa så här: vi i Danmark har tittat avundsjukt på er i Malmö för era fantastiska kulturinstitutioner, och ni är så duktiga på konsten, men ni är inte så bra på kulturen. Alltså hon menar så här, ni har liksom ingen känsla för att skapa utrymmet efteråt, alltså där man kan mötas, där man kan samtala, där man liksom, det som är kulturen. Och det tycker jag med mig så mycket från det samtalet. Och det menar de att de har i Danmark? De menar på att de är lite sämre på konst, men bättre på kultur. Hur har de gjort det då? Smörbröd och öl. Ja. Nej, men det finns en helt annan möjlighet att till exempel stanna kvar, alltså just det här. Vi kör kass på det här. Det kan vi. Hon tycker inte vi är så bra på kultur, och det tycker jag vi ska liksom ta med oss lite. Ja, finns det nog en poäng i det? Nej, men good point. För att dra en jämförelse till ett helt annat område. Är det någon som någonsin har gått i en tysk första maj-demonstration eller liknande? Och det kan ju vara beroende på vilket tåg det är. Så där är ungefär som i Sverige. Liksom, så. Det är lite slagord och lite så. Men när man kommer fram sen och det ska vara möte, då är det öl och korv och pretzelstånd och hoppborgat i fan. Och det är liksom folkfest på ett helt annat sätt. Fast det är lite begravningståg av en själva tåget. Det kan det vara. Det är på vilket tåg man går i. Jag tänkte att vi skulle gå över till två, som jag tycker har identifierat två paradoxer som ni kan försöka reda ut här i programmet. Paradox menar jag då något som ser ut som en motsättning, men som inte nödvändigtvis behöver vara det. Ni skriver då inledningsvis här att slå fast att kulturen har ett egenvärde, skriver ni. Det ska inte behöva motiveras med andra politiska syften. Men sen när man läser texten igenom så smyger sig ändå en massa andra syften i texten. Va? Enligt programmet här då så ska kulturen förändra samhället. Den ska bidra till att minska klasskillnader. Ska öka tilliten i samhället och förmågan att samarbeta. Ska vara ett verktyg för yttrandefriheten. Ska ge bättre hälsa och nya vänner. Kulturen beskrivs som en läkande kraft för människan och samhället. Symfoniorkestern särskilt då ska profilera Malmö internationellt. Kulturlivet ska vara en dragningskraft för att locka folk att bosätta sig i staden. I de här två sista så kan man liksom ana ett slags tillväxt, skatteintäkter, argument. Är det ett egenvärde eller är det en massa andra goda effekter? Hur ser ni på det? Hur ska ni ha det? Ja. Nej, men, så här. Jag var tvungen att kolla upp. Du skickade ju den här paradoxen innan. Så jag var tvungen att kolla upp. De har fått förbereda sig. Exakt vad vi skrev. Det står faktiskt så här att kulturen har ett egenvärde för individen och samhället. Och det är där det kommer in igen, att vi är ett politiskt program. Alltså vi som politisk rörelse, som en idérörelse, har ju, alltså vi har ju ambitionen vad vi vill med detta. Men själva konsten, alltså det är den här debatten som har varit lite med Alice Bakunke och hela den här grejen om så här. Ja, vi kan ju skapa förutsättningar för att det finns en institution till exempel. Men vi ska ju inte bestämma vilken utställning som ska
ska vara i den institutionen. Vi kan skapa infrastruktur för att folk ska kunna ta del av saker. Men vi ska inte bestämma exakt vilken konst som ska få alltså, innehållet i vad de gör och inte. Det är det med konst och kulturen igen och strukturen. Så tycker jag ändå liksom att det är hela tiden det, om man läser programmen med de ögonen, så pratar det ganska mycket om liksom egenvärdet för samhället och egenvärdet för liksom konsten i sig och för individen. För det är liksom men om vi håller fast vid det här med, ändå med egen, egenvärdet, någonting som inte behöver motiveras av några yttre faktorer egentligen. Mm. Och samtidigt som det, ni då tycker att det ska göra en massa andra goda saker här. Det är det jag är ute efter, inte egentligen kring det här med anläggs av, jag kommer till det också. Är det både och? Ja, och, ja för det är så vad heter hon som vi lyssnar på Backegården? Stina... Stina Oskarsson. Stina Oskarsson, hon uttryckte det ju på ett bra sätt tycker jag. Alltså hon pratade om det här att hon är väldigt kritisk till kulturpolitiken i Sverige. Överhuvudtaget så här. Men en sak som hon tycker liksom att vi gör fel, det, hon menar så här, ni skär ner på massa områden och skapar så här ojämlikhet och sen ska kulturen fixa det. Så att det liksom så här, att man använder då så här, ja, hon ska läka samhället. Ja, precis. Hon menar att liksom, man drar ner på skolan och sen ska man kulturen då fixa det som inte de så här. Och då måste det, då blir det ett fel syfte för kulturen. Jag delar inte hennes åsikt riktigt. Men om man ser det lite så kan man väl säga så här, kulturen ska ju inte ha syften att liksom laga sånt som har liksom, som sagt, gått sönder inom andra politikområden. Utan kulturen har andra värden. Det har också ett eget värde i sig för individen. Men det lilla viktiga ordet också, som du säger där. För ni ger dem ju uppdrag här. Det ska, man ska minska klassbildningarna. Det är ju väldigt tydligt genomgående uppdrag här i programmet. Det vore ju konstigt om inte socialdemokrater tycker det. Ja, ja, mycket konstigt. Min fråga är då, vad med den kultur som man inte kan visa gör detta? Eller kanske till och med den kultur som verkar för motsatsen? Bilder, bildkonst har vi sett massor av exempel på som väcker avsky, ilska och splittring i samhället. Det kan vara André Serranos tavlor i Lund eller Wilson Dellunda. Hur läker de samhället? Eller ta det här med klassperspektivet. Vi har ett bibliotek där jag utgår ifrån att åtminstone Ayn Rand och förmodligen också Fredrik Reinfeldt ungdomsböcker finns. Verk som propagerar för att rocka motsatsen till minskade klassskillnader. Hur ska man se på det då? Om uppdraget är att minska klassskillnader. Jag tycker att det väsentliga med kulturen är att det är en investering i människor. Det är en folkbildning. Alltså, en väsentlig del av kulturen är folkbildningen. Men kulturen som helhet tycker jag motiveras av att det är folkbildning. Det är det starkaste motivet. Att vi tillsammans som människor utvecklas. När vi går på en teaterföreställning, när vi lyssnar på musik eller ser en utställning eller vad det än är, så utvecklas vi. Och på det sättet så det är inte som den traditionella utbildningens skola, utan för den är mer instrumentell. Och man kan peka på vad målen är, att man ska kunna plutifikationstabell eller vad det nu är. Utan det är att vi tillsammans som människor tar ett steg framåt. Vi lär oss skilja vad som är gott och ont. Vi lär oss vad andra människors erfarenheter. Och på det sättet bygger upp oss tillsammans. Det är liksom det, på det sättet att kulturen har ett värde för människan. Och jag har en bok som jag är väldigt förtjust i, som har analyserat det där med kulturens värde. Och de har spaltat upp det, att det har ett värde för människan på det sättet som jag skissar. Men i nästa skede så har det ju då ett värde för företaget där man arbetar eller för samhället som helhet. För att ju bättre människor vi får, desto bättre samhälle blir samhället. Men vi borde också som parti tänka att
om vi använder kulturen och i partiarbetet på ett annat sätt, så växer partiet också. Jag får bara säga, det låter som du har en, till skillnad från mig då, oerhört positiv syn på alltså en väldigt så här, optimistisk syn på kulturen. Som någonting alltid på något sätt gott och uppbyggligt. Jag vill nog påstå att konst och kultur, det kan vara raka motsatser ibland. Det kan vara oerhört konformerande, det finns fascistisk kultur som kan vara fantastisk konst och så vidare. Va? Så att det här med att vi går framåt som du säger och sådär, ja, vi förändras förmodligen av kultur, av allmöten med andra människor. Men är det så säkert att vi blir bättre av? Men är det inte så här, Rosa? Alltså jag tänker ibland så här, när du nämner kultur som är tvärt emot att liksom ta bort klasskillnader och allt sånt där, så väcker du ju någonting hos människor. Och där tycker jag att jag landar, att man tycker någonting, men det kräver ju ganska mycket av oss som är dels politiskt aktiva, men också aktiva samhällsmedborgare som tycker någonting annat. Att vi steppar fram och får en relation och en diskussion kring de värdegrunderna. Alltså där kan jag gå igång. Där kan jag känna när jag möter någon som säger om den här konsten som inte är liksom, den är ingen bra, den är fascistisk och så. Ja, hur tänker du nu? Alltså att vi får liksom tränga igenom och visa på vad är det vi har för någonting. Som betyder någonting annat. Jag tycker det är det viktigaste av allt. Det känner jag att det är min och mitt partis uppgift. Att så att säga inte servera kultur som den är idag. Och det är inte så jag menar. Det är inte så jag menar. Men jag får beskriva det. Det kan vi göra från morgon, middag till kväll. Faktiskt. Därför att det finns otroligt mycket av det fria kulturlivet som har otroligt mycket att ge oss. Men vi ska gå in i de här diskussionerna och de här samtalen där någon är motsägelsefull. Vi ska inte bara låta dem så att säga spinna på sina liksom, ja, sina argumentation och så. Och där tror jag att vi rent generellt är rätt kassa faktiskt, att möta upp, därför att vi känner att, ja, men vad ska jag säga nu då? Ja, men vi vet ju det, vi har det på gång, men vi har det också som parti, att möta detta med bra argumentering, inte bara så kan du inte tycka, det här är fel, och fattar du väl att du liksom underklassar alla människor, inte det. Så jag tror, jag ska inte säga att sån kultur är bra, det är inte det jag säger, men egentligen så tvingar det oss och triggar oss att möta det. Återigen, det är folkbildning det handlar om, och folkbildning är ingenting som man kan få som individ, utan det får vi ju tillsammans. Jag bor här borta i ett hus som kallas för Borumpa. Det byggdes en process där vi, de blivande hyresgästerna, var med och formade huset. Men det var ju inte så att vi kom dit med varsin skiss och sa att så här ska det vara. Men det här var ju en dialog för att få fram det här huset. Det var en dialog där huset växte fram. Där jag hade kanske... Ja, jag vill inte bo där jag bor idag, jag vill ha höger till tak och jag vill ha en massa saker. Men när vi diskuterade det tillsammans och byggde det här huset, först i form av skisser, så hittade vi ju lösningar som var till gang för oss alla. Det är på något sätt en bild av hur jag ser att kulturen kan fungera. Som folkbildande, där vi växer tillsammans. Men min ambition, jag måste också säga det, min ambition, och det är väl allas ambition egentligen, det är ju att nå barnen i förskolan, i skolan, med kultur.
Och på det också sätta så att säga ribban på gemenskap, lojalitet, demokratiska. Alltså för mig är det superviktigt. Och därför är det också viktigt att kommunen satsar så att säga på förskolor med pedagogiska kulturverksamheter och så vidare. Kulturskolan inte minst, dels systemen men även 200-skör och så vidare. Jag tror att det är, i alla fall är det grundläggande för oss som parti att nå människor tidigt, små barn. Det är bra om vi pratar med, jag bor ju själv i ett kollektiv, jag menar man pratar, men det är bra om vi liksom satsar på barnen. För att där börja ta tag i, vad är det som är viktigt, vad är en stads grundläggande värdering? Vad har vi för grundvärdering här i stan, Katrin? Men så är det. Hade ni inte tyckt något, om man säger, så hade ni inte varit ett parti. Men nu har du kommit in lite grann på vad man ska göra. Jag ska inte dra det allt för långt, men jag har gått igenom programmet här och jag hittar åtminstone ett 20-tal punkter där ni, och det är en av de bra sakerna tycker jag med det här programmet, att man faktiskt ändå pekar in, det här vill vi göra mer av, det här vill vi satsa på, det här vill vi förstärka, det är biblioteken, det är kulturhus i alla stadsdelar, det är vinterscen, det är kulturbussar för äldre bland annat. Det är nytt konstmuseum står det till med. Och sådär. Ja, så det är en önskelista på ungefär 20 punkter. Och då är min fråga först. Vad är det viktigaste av detta om ni skulle, av allt det ni föreslår? Vad tycker ni själva skulle vara det viktigaste? Du har varit inne på barn och ungdoms. Verksamheten. Men jag funderar lite grann så här, alltså, man måste ju sätta en, alltså, det kan inte vi, alltså partiet sätter en vision, en idé om vart vi vill, och sen så får ju de som blir förtroendevalda, i det här fallet Sylve, nej men så får man ju titta liksom på och göra en prioritering, men om man ändå skulle liksom, för jag tittade på programmet med de ögonen och funderade lite på så här, okej, men vilka tycker jag liksom är särskilt viktigt som man ska lyfta upp? För en del grejen är ju att vi gör, det var också någonting vi tog med oss. Väldigt många sa så här, gör mer av det ni redan gör. Och så valde man också sommarscener. Och kan sommarscen bli vinterscen och så. Men om man nu bortsett från det här, gör lite mer av det vi redan gör. Så tycker jag, någonting jag tog med mig från mötet med Rakel och Bengt Göransson. Så var det ju, Göransson sa just det här med, han sa det om och om igen. Lokaler. Mötesplatser och lokaler. Mötesplatser och lokaler. Och det är ju någonting vi tog med oss, så här, vi pratar om mötesplatser och kulturhus. Det är ju någonting nytt i Malmö. Vi har inte de mötesplatser, om man nu inte tänker biblioteken, men om vi tänker rena liksom, så har vi inte det på det sättet som man brukar beskriva ett kulturhus. Har vi inte. Och det är ju nytt. Även det med fler stadsbibliotek tycker jag är väldigt viktigt. I en tid då folkbiblioteken läggs ner i en rasande fart så säger vi ska bygga ut, vi skulle vilja ha fler stadsbibliotek. Och det är någonting som kulturnämnden redan idag säger att vi växer så otroligt snabbt i Malmö och man planerar för att nya stadsdelar där ska finnas också nya stadsbibliotek. Det tycker jag är en superviktig ståndpunkt som vi har tagit i programmet och som liksom redan är en, vad ska man säga, en prioritering politiskt i kommunen. Vi har pratat om en vision som vi har haft en tidigare vision i tidigare program och vi har kommunalpolitiska program som har varit att vi vill bli nationellt centrum för barn- och ungdomsteater. Nu har vi höjt på sig så här barn- och ungdomskultur. Då kan man tänka så här, ja, det var väl inte, det låter lite klyschigt och så. Men vad tänker vi då? Alltså Malmö är fantastiskt duktig
duktiga på just barn- och ungdomskultur. Vi är kanske lite sämre paketerade. Så, och vi har pratat om, jag var bland annat i Island, ska snart avrunda. Och där de pratade om den här kulturgarantin på ett sätt som vi också pratar om i programmet. Just det här att man ska se det som en mänsklig rättighet, en garanti. När man går ut grundskolan så ska man ha fått med sig vissa delar i sin utbildning. Och då så, tänker ni någon gång varje läsår så ska man ha gjort någon kulturaktivitet. Nu är vi där igen och vi har en vision sen får vi de som jobbar det i professionen. Ja, men du kopplar ihop. Det är det resonemanget som vi hade, då har jag suttit och behandlat det liksom, i styrelsen och diskussioner vi haft med handelskapet och så. Och den diskussionen som var att, ja men vänta, ska vi lägga fram ett handlingsprogram för de kommande 4 åren? Eller ska vi liksom dra upp linjerna för vad vi vill? Och detta är liksom linjerna för vad vi vill. Ja, jag skulle ändå säga att det är lite av varje då. Ja, men jag vill säga något sånt som Frida, du uttryckte den, sätta på en ny lista. Alltså, det som låter sig göras inom väldigt liksom, närtid och det som är lite längre med professionellt. Liksom. Men det jag tänkte som är lite spännande handlar mycket om att sätta ett sätt att tänka när vi styr våra verksamheter. Att faktiskt, ja, men här är vissa värden och vissa verksamheter som är viktiga. Tänk smart. Tänk att vi kommer att vilja in detta, se om det går att kombinera. Jag tänker arkivet till exempel, när vi öppnar det där. Och man säger så, men vänta nu, hur gör vi så att detta inte blir en liten anonym del som bara lockar de arkivbesökarna som redan går till arkivet? Utan hur kommer då koppla ihop det med en filial till biblioteket till exempel? Och hur jobbar vi med kulturslaget så att vi liksom skapar mer värden av de olika sakerna vi gör? Sen behöver inte alla ta reda på allt, men vi lockar in och skapar lite förutsättningar. Så jag kan titta i detta programmet och säga att här är ju massor som faktiskt låter sig göras utan gigantiska insatser. Någonting som vi har pratat om länge som har visat sig vara svårare att göra än vad det rimligen borde vara är ju hur använder vi våra offentliga lokaler när de egentligen är stängda. Kikar bort här på Jesper från Mannelife. Han vet att det inte är helt enkelt att hålla lokalerna öppna när de inte är verksamhet. Men vi har samtidigt många föreningar som behöver de här mötesplatserna, som behöver lokalerna. Jag tänker att det går att hitta grepp på det. Och samtidigt vill vi inte konkurrera ut Folkets hus och andra som liksom lever på att de har... Alltså, det är ju en himla balans. Ja. Men låt mig fråga, nu börjar vi närma oss prioriteringar och inte minst sådär, vad det ska kunna kosta där. Min fråga är inte vad det ska kosta utan mer principiellt. Ni listar som sagt ett 20-tal punkter i alla fall. Där ni vill göra mer. Och det kan ju vara en del större kostnader och kan vara en del mindre kostnader. Men alla de här 20 punkterna innebär ju någon slags kostnad. Och ingenstans så säger ni vad ni vill göra mindre av. Räknar ni då kallt med att ni kommer att kunna ha gott om pengar, en ökad kulturbudget? Idag lägger väl Malmö då, senast Ekot gjorde någon genomgång 2,7% av kommunbudgeten. Sådär, va? Vilket är hyggligt i Sverige, inte som de bästa men absolut inte som de sämsta. Vi behöver alltid mer pengar, eller hur? Ja, men så är det. Men jag tror samtidigt, lite grann av det Katrin är inne på, eller en hel del av det Katrin är inne på, att det vi gör, det behöver vi också titta på. Kan vi göra mer? Och vad, så att säga, genererar det i så fall i kostnad? Allting kostar inte pengar, utan det är en organisationsfråga också. Vi har tagit över i kulturnämnden 17 nya verksamheter, varav 11 stadsområdesbibliotek, plus lite mötesplatser. Och det är klart att de, alltså ska jag vara ärlig så har inte de här, nu generaliserar jag så ingen blir liksom uppkör här va. Men inte någon av dem har ju varit superprioriterade i sina stadsområden när man har andra problem. Eller utmaningar, möjligheter, faktiskt. Och det innebär ju att nu har de kommit över och vi har faktiskt glädjande tagit emot de här 17 nya verksamheter. Och naturligtvis också begärt lite mer pengar. Nu finns det ju inte
oanade liksom pengapåsar som man kan gräva ur. Men jag, min absoluta övertygelse är att vi kan göra väldigt mycket mer inom kulturen. Men, och får vi inga tillskott av pengar, om man ska tala ärligt, då kommer vi att göra det, men det tar längre tid. Alltså det är liksom ingen omöjlighet. Jag känner inte det. Och det är kanske fel av mig som ordförande i kulturnämnden, men jag känner inte det. Sen skulle jag vilja ha tillskott. Det är klart att jag ska. Det vill ju vara en nämnd. Vi ska nu fråga Katrin om detta. Ja. Om vi tittar nu, den här budgeten är ju färdig. Men om vi tittar på så här, nästa mandatperiod, det utgår nu ifrån att vi fortsätter att styra den här staden i någon konstellation. Hur ser du på möjligheten att öka de här 2,7% något under de här åren? Alltså, just eftersom du nämner 2,7 så vill jag ändå förtydliga. Men där ligger inte bolagen. Nej, och jag ska säga, man kan inte säga så att man symfoniorkester inte är kultur i Malmö. Det kan man faktiskt inte. Man kan inte säga att teatern inte är kultur i Malmö. Så det är klart att om du tar andra kommuner som ligger högt på denna och räknar bort deras liksom stora kulturinstitutioner. Ja, men då är ju jämförelsen extremt. Alltså jag tycker faktiskt att den är ganska dålig, den jämförelsen. Och lägger man in våra kulturbolag i den så ligger vi väldigt högt i kulturbolaget. Vi bara har det sagt. Ja, men de vill ändå göra mer. Ja, och det vill alla verksamheter i stan. Och det är därför jag tänker så här att vi behöver ju se till att använda kommunens samlade budget på ett smart sätt. Och alla nivåer, och när vi sätter oss och liksom prioriterar budgeten tillsammans, måste göra vad har vi som vi har gjort länge som inte känns lika meningsfullt? Vad har vi som kan bära sig själv eller finansieras på ett annat sätt? Alla måste göra prioriteringarna. Och sen behöver vi se, och det tycker jag att det pågår ett väldigt intressant arbete, eller ett viktigt arbete just kopplat till kulturen. Där vi har tagit fram ett kulturpolitiskt program som handlar om vår verksamhet och också kan liksom jobba med de resurser som finns och få ett annat förhållningssätt. Och som jag var inne på, att jag ser flera grejer här som man faktiskt kan göra utan att det är jättetillskott av pengar. Det är klart, sen ett konstmuseum, ja, där har du stora driftskostnader, då behöver vi våga prioritera vad det är vi tar bort. Eller ännu hellre, där jag faktiskt ser att vi har otroligt stora möjligheter. Mm. Vi har en stor del av befolkningen som inte har kommit in på arbetsmarknaden, som inte har möjlighet att försörja sig själv. Som vi, med rätt prioriteringar, med rätt stöd, jag ska säga att något av det viktigaste, säger jag alltid, vad jag pratar om det är kulturpolitik eller näringslivspolitik eller vad det än är. Men det är ju så till att våra skolelever lyckas på ett bättre sätt framåt, så att man öppnar dörren, där människor får möjlighet att försörja sig. För det, då har vi också faktiskt mer resurser att fördela. Så vi behöver tänka någonstans i form av sociala investeringar, där jag ser att ja, där är kulturen en viktig bit. För vi bort för att liksom lappa och laga någon annanstans, så skjuter vi oss själva i foten. Så att det kommer alltid vara många som värnar pengarna till kulturen, och jag tror att vi alla ser ett värde i det. Det låter på det, för att sammanfatta, att om man tittar några år fram, som man rimligen kan gissa sig till i alla fall hur det kommer ut. Vi kommer nog inte ha råd med några jättegrejer, men det blir förmodligen inte direkt några nedskärningar heller. Nej, fast det är inte inom vår kulturen. Jag måste också säga, inte inom vår kulturen. Jag har varit ganska tydlig i nämnden och sagt det här med att det tar längre tid, vi kan göra färre saker per gång så att säga. Men det är inte så att vi sitter just nu i ett läge där vi säger att någonting måste bort. Det är jag fullständigt främmande för i detta läge. Och då menar jag att om man skjuter till pengar varje år, vilket vi faktiskt gör i rejäla kronor. Det är klart att om man väljer att prioritera någonting annat nytt som vi inte har haft innan, så kanske det är någonting av det man gör som ska bort. Men för att man säger att ja, men vi är i en annan tid, det finns ett annat behov. Och det är jag inte främmande för. Men det vi har sett i Malmö en lång rad av år är att man faktiskt har gjort rejäla tillskott. Och vi är dessutom en kommun som har den fördelen, får man ändå säga, att vi växer ganska
tuffare kommuner som tappar i befolkningen, där man behöver liksom, du har halvfulla lokaler, ja, du har kanske din teatergrupp och du har de olika föreningarna som bedriver olika verksamheter, men de är inte många nog att fylla någonting, men du måste ändå finansiera alla lokaler, vi har ju knöpfullt överallt. Så man ska ju också säga att en ny individ som vill ta del av den konst eller det utbud som finns behöver inte kosta lika mycket, om vi nu lägger liksom ekonomiperspektivet på det, behöver kosta lika mycket som när man har igång en verksamhet från början. Och det får vi också ha med oss. Så att jag ser här är Frida? Nej, men jag tänker så här, politik handlar ju om att prioritera. Det är det hela grejen. Liksom, så här, både från hela liksom, stadens budget men också inom kulturen. Så vi kan ju inte säga att vi aldrig ska prioritera bort dem. Det är klart att vi måste alltid prioritera om det är så att vi just nu ser att nu vill vi göra detta. Liksom. Så. Men jag vill ändå säga, och det tror jag att vi är överens om, Katrin, alltså när vi har pratat om, alltså, en stad som växer som Malmö, så har vi också pratat om att så här, då behöver man också göra en demografisk ökning även på kulturen. Annars blir det ju en generell urholkning av den budget som är, om man inte... Och det, man måste räkna upp med befolkningsutveckling. Och det hade vi ju, när vi, det är ju så, vi styr inte själva, som ni vet. Och vi hade ju ett förslag på hur en sån demografiuppräkning skulle kunna se ut. Men sen är det ju så att man ska ha en budget tillsammans som ska gå igenom i fullmäktige. Och då är det givande och tagande. Men, och då, på det sättet kan ju budgeten liksom... Nu lämnar vi pengar. Ja, nu lämnar vi pengar. Vi har lite ont om det. Men däremot så vill jag fråga Sylvia, bara i all korthet. Av de här sakerna som ni föreslår nu, lite halvför, eller som föreslås i det här programmet. Du som kan så att säga, partiskillnaderna i kulturnämnden. Finns det någonting här som kommer att väcka ett stort motstånd bland andra partier? Finns det någon skarp stridsfråga i det här? Jag tänker SD vill ju slakta hela budgeten. De vill ju dra ner över 60 miljoner kronor. Så att säga. Alltså, SD är liksom borta, va? I vår del. Men det är klart att är de en att spela med, så har de konkreta förslag på hur de vill göra. Men vi har inget bry i nämnden, kan jag inte säga. Jag tittar på Göran också som sitter som ledare. Vi har inget bry därför att, ja, det behöver vi inte gå in på. Ja, däremot, alltså det är klart att, om ska jag tala klarspråk så, vänstern och vi är ju inte överens fullt ut. Man vill göra mer fortare. Men ni är överens om inriktningen? Vi är överens om inriktningen i stort. Det är inga större liksom motsägelser än så länge. Nu är det ett valår. Då vet vi vad som kommer upp. Då brukar partierna vilja så att säga, profilera sig lite mer. Miljöpartiet i vår nämnd är där inga problem. Alltså, vi är ense i kulturnämnden i de stora linjerna. Det vill jag nog säga. Moderaterna, ja, jag tycker nog också, alltså, ja, i stort. Där finns skillnader, men inte i inriktningen på vad vi tycker är viktigt. Man vill också ha, alltså, vi delar nog faktiskt uppfattningen om hur vi ska gå fram. Det vill jag säga, vi har ju sällan några reservationer eller så. Jag vet inte om det ska vara något utmärkt. Och det finns inget här som du tror kommer väcka onda andar till liv? Inte rakt av, nej. Frida säger du? Ja, men jag tänker att alltså, de har ju en syn där de är väldigt förtjusta i institutionerna. Alltså där de vill lägga pengarna på det och inte, alltså vi pratar ju i programmet att göra det tillgängligt, att kulturen kommer ut i områdena. Det är ett väldigt decentralistiskt program. Exakt, ja. Vi pratar mer om det fria kulturlivet, att vi vill ge dem liksom flerårigt stöd och sånt. Det är ju inte deras liksom linje, uppfattar jag. Men i kulturnämnden, jag får ju representera kulturnämnden. Ja. Så är vi faktiskt överens om det fria kulturlivet och satsningar på kultur ute i områdena på olika sätt. Men om vi tar ett snäpp högre, Katrin och bolag och så, då har vi skiljelinjer. Men vi har inte det idag
fram till nu. Vi vet inte vad som händer i valrörelsen eller valåret. Faktiskt. Jag menar, Moderaterna och Liberalerna är väl bekanta med att vi ska göra saker ute och få folk med i delaktighet. Absolut. Så det är liksom lyftade någon nivå över i så fall. Faktiskt. Lyftade du också, Katrin? Lyftade du också? Allihopa. Ni bara avsluta med detta. Sen måste ni gå på publikfrågorna. Nej, jag är egentligen lite uppfattad. För jag delar nog inte bilden av att det är fullt så lite skav. Jag kan se Moderaternas kanske är allra tydligast fokus på institutionerna. Värnandet av dem. Om du ska göra prioriteringar, då är det prioriteringar på institutionerna. Och sen så kan jag se liksom mer på den här liksom övergripande nivån. Så handlar det väldigt mycket om hur man faktiskt är beredd att prioritera och värna kulturen. Och det är jättelätt att lägga budgetar och säga att vi lägger fram budgetar som ska gå att genomföra. Där folk faktiskt kanske tvingas lämna sina jobb och sina verksamheter om vi inte lägger realistiska budgetar. Och det jag ser är det är många som liksom säger att ja, man kan köpa detta så länge det inte sker på bekostnad av någonting annat. Så att de andra partiernas program, Moderaternas kulturpolitiska program skulle se väsentligt annorlunda ut. Med mycket mer fokus på det centrala innehållet. På utbudet till Malmöborna av kultur som någon erbjuder. Medan vi har fokuset liksom, utifrån att få med, skapa, både ta del och skapa. Så att jag tycker att vi politiskt i kulturen faktiskt har väldigt stora skillnader. Jag sitter i regionens kulturnämnd. Och där är väl i stort sett samma bild som här, att de driver inte någon egen linje så länge vi är i någon form av en majoritet. Men när det gäller att anslå pengar till kulturen generellt så drar ju alliansen ner lite grann för att satsa, för att hitta pengar till sjukvård. Och det är klart att ska de sen regera tillsammans med Sverigedemokraterna så kommer de ju naturligtvis att tvingas att dra ytterligare om de ska göra realistiska budgetar tillsammans med dem. Så att, men det är rätt så lätt för dem att sitta och hålla med oss och tycka att det här är väl okej. När vi har fått en påse pengar ifrån regionfullmäktige i det här sammanhanget. Medan däremot den påsen hade varit mindre om deras budget hade gått igenom, och hade de gjort en budget tillsammans med Sverigedemokraterna så hade den sannolikt varit ännu mycket mer. Eftersom tiden lackar, håller jag på att säga, så ska vi nu låta er komma till tals. Ja, precis, du har förstått vinkeln. Man vinkar och så får man ordet och så fattar man sig kort och ställer fråga. Varsågod, första bänken. Jag skulle ställa frågan först, är det här ett partimöte eller ett allmänt möte? Det är ett allmänt möte. Okej, då har jag andra frågor. Okej. Men däremot vill jag på missionsprogrammet ta upp en fråga. Och det står att den yttrandefrihet som finns måste värnas. Vi har partier, har bara yttrandefrihet. Vi har inte lite yttrandefrihet, mycket, vi har yttrandefrihet. Yttrandefrihet måste värnas. Har vi ett missionsprogram från partier där vi inte skriver yttrandefrihet, så är det ju tveksamt att partiet står för yttrandefrihet. Vi kämpar ju för till exempel mannen i Eritrea, Turkiet och nu i Jefferson Kina om yttrandefrihet. Och där finns lite yttrandefrihet, men det hjälper inte partier. Vi kämpar för yttrandefrihet. Det är vision. Det är det enda jag tar upp, alltså, som vi har ett allmänt möte. Annars skulle jag kunna ta annat. Sen tycker jag att det är ett bra program, vill jag säga. Jag tycker en sak som man skulle, under de tiden som jag själv, jag heter Stella Svensson, var ordförande i kulturnämnden, så har vi väldigt många människor som arbetar med kultur i Malmö, biblioteket. Så jag tycker att någonstans kan man ge dem också en applåd i ett sånt här program. De som arbetar, anställda av kommunen. Vi pratar väldigt mycket om de som inte är där, men de gör ett fantastiskt arbete. Mycket längre. Men de avvägningar som jag vet var faktiskt uppe den här diskussionen.
till kommunens organisation. Mm. Det här är inget program för kultur, för kommunen. Mm. Det här är inget kommunalpolitiskt program, det är inte kopplat till kommunens verksamhet. Och självklart så tänker jag att det är viktigt att vi har återkopplingen till kommunens verksamhet och i våra förtroendeval, alltså roller som förtroendevalda. Men det här är kopplat liksom till hela samhället och till kulturen. Det var en lång diskussion om det. Vi läser det nog olika, självklart, men så som du, och jag tycker att det finns, om man läser sammanhanget, om man kan uppfatta det annorlunda så är det olyckligt, tycker jag. Jag kan ju, låt mig säga yttrandefriheten då själv, eftersom jag har inget med det här programmet att göra, men alltså, vi har ju inskränkningar i alla länder och i Sverige i yttrandefriheten. Vi har ju ingenstans i världen har aldrig haft en total yttrandefrihet. Man får inte uppvigla, man får inte förtala och så vidare. Va? Man kan ju läsa det här, tänker jag, som att ja, det är den ordning som nu råder vi vill slå vakt om. Medan man kan lyssna på dig och säga att ja, du vill ha en total yttrandefrihet, vilket vi då, det har vi inte ens i Sverige. Men vi har, vill du ha total yttrandefrihet? Ja, vi måste ju ha det har vi inte i Sverige, inte fullständigt. Du får ju inte säga precis vad du vill. Jag får inte stå här och uppmana någon att slå ihjäl någon annan och sådär. Nej. Det är de inskränkningar vi har. Det är inte att man ska kunna bryta med lagen. Nej, men det är ju rena yttrandefrihetsbrott. Jag ska inte fördjupa oss i detta. Nej, jag sa inledningsvis. Hade vi haft en diskussion på tid? Här framme. Jag saknar tre olika saker i det här programmet, och det är ett förhållningssätt kring tre olika ting. Och det ena förhållningssättet, vår moderator har varit inne på det här, tycker jag, det är ju till de kulturaktiviteter som inte får kommunalt stöd. Det andra som jag tycker jag saknar ett förhållningssätt till här i sammanhanget, det är ju, som också har varit inne här, det är ju alla dessa olika invandrarföreningars olika kulturaktiviteter. Jag besöker väldigt mycket sådana, ofta den enda svenska på dessa. Det finns väldigt mycket att säga. Det andra, som eller tredje punkten som jag tycker jag saknar ett förhållningssätt till, och som är kanske också väldigt betydelsefullt när det gäller våra invandrargrupper, och det är förhållandet till de religiösa organisationernas kulturutbud. Detta är helt dominerande i väst, i väldigt stora grupper utav den malmöitiska befolkningen. Så är det att man tar del av det kulturutbud som ges genom de olika etniska religiösa organisationer. Speciellt om jag får lite tid tydligare så kan jag bara konstatera att senast jag var på Syriska kulturföreningen i Moriskans lokaler, så satt jag mig ner. Strax kom det fram en man och sa det att där får du inte sitta. Varför det, sa jag. Du sitter på kvinnosidan. Ja, men, här var alltså 200-300 personer som deltog i det här. Och jag menar, den här typen av diskussioner upplevde jag. Här skulle vi så att säga genom olika former av kanske bidragsformer där man stimulerar till att bjuda in svenskar. Att man stimulerar till ett utbyte av olika slag. Kunna verka på ett helt annat sätt. Men vad jag saknar så det är helt enkelt ett förhållningssätt. Är det för ett svenskt program? Men jag kan bara säga att vi har gjort en del avvägningar. Just för att detta skulle kunna bli alltså väldigt stort program. Vi har gjort väldigt avvägningar. Vi hade en stor diskussion om det i Arbetet kommunstyrelsen. Det var inte alla som var helt nöjda med avvägningen. Men dels har vi gjort en avvägning. Med risken för att väldigt akademiskt, men om kultur och kulturen, alltså kulturen, den kultur man har med sig som, alltså till exempel om man kommer från Syrien eller om man kommer från Sverige, så man har med sig en kultur. Sociologiskt. Precis. Vi har skippat kulturen och pratar om kultur. Bara så det är en avgränsning vi har gjort för att det ska bli liksom hanterbart. Vi har också gjort en avgränsning att vi tittar på hit vill vi. Och inte, alltså målet och inte metoden, förstår ni skillnaden? Alltså vi skulle kunna välja så här, vi ska använda, bara ta en och så att säga, vi ska använda den romernas husmetod för, nej men det vill säga att man nämner olika, eller elsystem, man pratar mycket om så här, det är en metod för att nå ett mål.
Men vi har försökt att försöka rensa programmet på metoder, väga dit och fokusera på målet. Vi har inte lyckats med det, kan vi säga, för ibland fick vi ge exempel på, alltså till exempel skådebarn eller till exempel, alltså så här, för att man överhuvudtaget, om man inte är insatt, ska kunna förstå vad vi pratar om. Men vi har så mycket som möjligt försökt, dels för att det blir svårt när man, alltså medeltid är ofta kanske tidsbundet, medan målet är liksom så här. Det gör att en del av det du säger liksom för bort. Men sen kan jag ta till mig, eller så här, kan vi ta till oss. De har i alla fall inte varit omedvetna om detta. Nej, vi är inte helt omedvetna om det. Men vi tar nästa fråga, Daniel. Det finns nog mer att göra. Ja. Liksom för det, alltså, jag är väldigt fascinerad av skärningspunkter och optionsytor. Överhuvudtaget liksom speciellt när det gäller kultur. Alltså, jag har till exempel en skärningspunkt mellan de som skulle vilja bli professionella kulturarbetare och de som är. Alltså de som ligger precis i det där att kunna ta stegen upp. Men också de som har så pass nya idéer så att det egentligen inte finns en etablerad kultur. Alltså det finns inga etablerade institutioner ens inom deras område därför att det är helt enkelt för nytt. Liksom vill jag bli skådespelare, ja liksom då finns de här institutionerna. Men då kommer jag med en helt ny idé. Liksom då bubblar den där. Någonting annat som också är intressant är den här friktionen, säger mellan en ta mellan institutionsteater som Malmö stadsteater och ett gäng som Potato Potato. Alltså de är ju etablerade på sitt sätt och de är professionella, men det är liksom de jobbar lite bredvid varandra. Så det är också det intressanta i de friktionerna. Dessutom mellan helt andra områden, till exempel byggnader på konst och kultur. Jag menar alltså, jag liksom gillar att gå in och besöka kyrkor när därför att liksom, de är väldigt utsmyckade och det är liksom själva kyrkobyggnaden. Jag är inte ett svart religiös, men kyrkobyggnader är ofta väldigt vackra och väldigt fulla av kultur och konst framförallt. Och det här också skärningspunkten, friktionsytan emellan det som Katrin nämnde, just alltså spelindustrin som bygger upp och konst och kultur i många olika former. För att det är liksom ett modernt dataspel idag, det är ju i princip att bli en egen regissör, alltså att man kan köra sin egen film inom vissa gränser liksom och bestämma vart man ska ta vägen någonstans. Jag tror att eftersom du inte kom fram till någon fråga så tror jag att vi bestämmer att frågan ska handla om, för jag vet nämligen att de bara har svar på. Vad ska vi göra med de här som befinner sig i skärningslandet? De är alldeles nyskapande, kan inte försörja, det finns inga etablerade kanske utbildningar och så vidare. Där har ni nämligen en väldigt konkret idé. Ja, en kulturinkubator har vi talat om. Och det är ju just för de som är utanför de traditionella nätverken, som kommer hit som kulturarbetare eller som, och som då inte kan etablera sig här, som får ta kopplingen till det du var inne på också. Men också de som inte kan försörja sig men som har talang och är intresserade. Där föreslår vi att vi ska jobba med en kulturinkubator där man kan få komma in och få lite skolning. För oss som är främmande för de här konstiga näringslivsorden, inkubator, vad innebär det? Alltså vi fick detta som en idé, tyvärr inte någon som är här, men det var en av liksom konkreta idéerna. Och först var vi såhär, inkubator låter lite häftigt, såhär, men vad är det då? En kulturinkubator, vi har ju inkubatorer i Malmö liksom, och sådär, vad är det speciellt med en kulturinkubator? Och då finns det bara en i Sverige, jag minns inte vad den heter, men jag passar på att göra studiebesök. Var ligger den? I Stockholm, Konstfack har en kulturinkubator. Och det är ju egentligen, kan man jämföra som residensprogram, om ni vet vad det är. Alltså man söker för att komma dit, man får en arbetsplats, man får coachning, men framförallt det man får är ju utbyte av de andra, och genom att det är då så olika fält inom kulturen så får man liksom, som filmare kanske jag har en helt annan lösning på konstnärens problem än vad hans konstnärskollega har, om ni kommer.
Man får träffa andra konstnärer, man får lokaler, arbetsredskap, coaching, ungefär. Och man kan skapa mötesplatser för de som är. Så hur länge är man verksam i ett sånt där projekt? De hade ett års basis. Så vi, det här får vi komma under, för det kan inte bestämma. Men man skulle, det var intressant om kommunen kan vara med och bidra till något. Normalt sett har man ju sådana inkubatorer kopplade till olika band. På ett sätt, en bransch. Spelindustrin, för life science-bolagen och så. Det är liksom det mer traditionella. Har vi ytterligare frågor? Jajamän, så det har gått om. Vi börjar där nere. Hej, jag heter Margareta Klarén och jag representerar, eller jag jobbar på Studiefrämjandet. Och det är jätteroligt att höra er ikväll, därför att ni har nämnt folkbildning ungefär 395 gånger, känns det som. Det är precis det väldigt mycket av kulturen handlar om. Och jag har inte så mycket en fråga, så när jag sammanfattar lite av det ni säger. Kopplingen till staden som helhet, kulturens betydelse, hur folkbildningen, studieförbunden och även folkhögskolorna naturligtvis kan göra en insats. Så tänk också på, och Sylvia säger, vi kanske inte ska ta bort någonting, men jag tror att vi måste tänka att vi ska göra saker annorlunda. Och där kan vi vara med. Vi har kontakterna ut i samhället. Vi har redan mötesplatser som skulle kunna utvidgas och breddas. Om vi också fick ett annat sätt att jobba. Jag läste här att det fanns fleråriga stöd till studieförbunden och de fria grupperna. Det är ett suveränt sätt att få långsiktighet och tydlighet. Så med samverkan tror jag mycket bra. Ni pratar om att ha årliga kulturpolitiska samtal. Gör dem till samverkanssamtal. Vi har också precis skrivit under Malmöanda. Alltså en överenskommelse mellan Malmö stad och det ideella och fria föreningslivet. Där studieförbunden ingår. Vi ska ju dra nytta av alla de här sakerna vi har på gång. Och bredda så att vi kan göra mer för samma sak. Det kostar inte gratis, men det behöver inte kosta jättemycket mer. Låt mig föra vidare en av de sakerna där till en faktisk fråga. Nämligen det här som ni nämner, vilket jag själv tror är en utmärkt idé på vissa sätt, med fleråriga stöd till fria grupper och så här till exempel. Som andra sitter och väntar och kan planera sin verksamhet. Finns det en baksida med det, undrar jag. Nämligen, jag tänker så här, nu låser man upp en större andel pengar i flera år. Måste betyda att det är svårare att få stöd första gången, eller? Ja, men så känner jag också. Men ändå så har jag begärt som kulturnämndens ordförande och ordförande i kulturstödet att förvaltningen på kulturstödet tar fram ett sådant förslag, och det ska jag diskutera om några veckor. Alltså få det till mig, därför att jag behöver testa. Ni vet ju själv, det är inte alltid man är rätt på det, men man behöver testa. Precis som du säger också, Peter, vad blir konsekvenserna i så fall? Hur ska bedömningarna vara annorlunda i så fall om det blir långåret? Men jag har funderat mycket på det, och nu är det inte ett ärende fram rent politiskt, men jag har bett att få en genomlysning av detta. Det är på gång. Men en reflektion som jag har haft genom åren vid väldigt många olika tillfällen. Vi har en väldigt tydlig ambition och en kunskap och vetskap om att, ja, men man bygger inte staden på stadshuset. Staden är allt det där andra. Vi skapar förutsättningar. Och det är alla som bor här, det är alla som besöker, det är alla som jobbar här som faktiskt skapar det som är staden. Och vi vill ha ett förhållningssätt och försöka styra i stan så att alla våra verksamheter är öppna utåt för att ta vara på idéer. Säga att, ja, men om någon driver en mötesplats för ungdomar, då är det kanske nog så bra som ett kommunal fritidsgård. Alltså, om vi ska prioritera så kanske vi behöver släppa greppet. Det svåra med det är, det finns otroligt många som har bra idéer. Det finns otroligt många som har starkt engagemang, som verkligen brinner för sin sak. Men de kan inte göra det i två år. Och när nyckelpersonerna är en verksamhet, tacklar av, då kanske hela den verksamheten faller. För de har inte olika rutiner och stödstrukturer som gör att haverera det, så går någon annan in och har en chef, och sen har vi liksom hela det liksom säkerhetsnätet som vi har. Så att samtidigt som vi vill ha långsiktigheten, så vill vi veta
och bara de få som redan har bevisat att de har byggt upp ett slags institutioner redan. Och då missar vi det här liksom snabba, liksom snabba stadiet till en liksom lätt, ja, alltså lite flyktigare engagemang. Men det är också värdefullt. Så att hitta en balans på alla våra föreningar och verksamheter. Där vi faktiskt mättar kanske göra både och. Mm. Jag tror också det är viktigt att bara få säga då att vi har olika stöd. Mm. Vi har de jätteåriga som vi tar beslut om i december. Och vi har projektstöden som är lite snabbare. Men jag håller med. Men jag vill se att någon beskriver hur kan det här se ut. För att säga nej tack. Ja. Jag vill säga så, Sylvia har sagt att vi har ambitioner att satsa på barnen. Och det håller jag med om. Men jag är ju inget barn, jag är en gammal pensionär. Och jag tycker man ska satsa på pensionärerna också. Och jag ska berätta då lite kort att de senaste 5 åren, för 5 år sedan, då hade vi pensionärsförening där vi erbjöd passiva pensionärer en aktivitet. Till exempel gå på teater eller en konsert eller något sådant. Sedan när den här diskussionen kom om det här kulturprogrammet, då startade vi en studiecirkel. Och då höll vi på med den, tror det var 10-tal gånger, skickade in förslagen som jag hade kommit med. Jag vet inte om man beaktade, men flera av de förslagen finns med. Och jag tycker att kulturprogrammet, så att inte jag glömmer det, är ett fantastiskt bra program. Efter det så tittade vi på, staden har ju 350 skulpturer. Och då startade vi studiecirklar genom att gå runt i hela staden och titta. Var finns skulpturerna? Och då upptäckte vi att på vissa ställen finns det jättemycket och på vissa ställen finns det ingenting. Och här står ju också i programmet där att alla ska vara delaktiga. Du sa någonting att alla ska vara aktiva, va? Ja, jag kan inte vara konstnärligt aktiv, men jag kan vara aktiv och säga vad jag tycker och ställa lite krav och önskemål. Då ska jag fråga dig vad du tycker. Vilken är den vackraste skulpturen av dessa 350 som du har varit och tittat? Ja, jag tittar på alla 350. Jag, nej, jag kan säga att vid Södertull så finns det en skulptur på väggen där. När vi ska titta på den så var det ett företag som hade dragit ner något tyg där de reklamerade för sina aktiviteter. Så det är möjligt att det var den då. Nej, jag vill bara säga att du gick runt och tittade på det där och då tycker vi så här att ja, eftersom jag nu, ni hörde att jag är från Oxie. Oxie finns 2 skulpturer. Företaget Brinova som äger stadscentrumet. De äger det ena och det andra, det är ett som kommunen äger. Och tittar man då här borta på någonstans, vi var inne på en innergård. Det var 12 stycken skulpturer på den lilla gården. Man kan bli avundsjuk. Ja, men låt Frida säga något om skulpturerna. Jag tänkte säga något annat, men ja. Skulpturerna då, om vi bara börjar med det. Så kan vi säga så här, jag och Sylvia har jätteduktigt, och det finns en grupp för offentlig konst i Malmö. Just att kolla på Oxie, just utifrån utplaceringen av, så att det finns med i pipeline. Sen vill jag säga någonting om du sa så här, jag vet inte om våra förslag kom med. Vi har varit supernoga med att skriva ner, så en del pratade ju mer allmänt och en del pratade mer om sin egen verksamhet. Men all konkreta förslag som vi har fått in har vi listat, vi har lappar, vi har tagit bort vissa som liksom, vi har lagt ett ideologiskt raster och sådär, men här går bort för det tycker inte vi som sossar. Alltså vi har liksom hållit på med alla lappar finns, alla förslag finns. Men har vi då, det var det vi var inne på. Även om det inte är med i programmet som mål, så var det en hel del som var väldigt konkreta, väldigt bra förslag, konkreta saker som finns på nu-listan. Som dels jag och Sylvia har, men vi har också portionerat ut lite från nu-listan, liksom skickat till de som sitter i som våra representanter i bolagen. Alltså när det varit konkreta liksom, förslag som har rört liksom, Stadsteatern eller Malmö Live, så då har vi skickat till ordförande där, liksom, här kan ni få input här. Men vi har ändå försökt få ut allting, så tänk inte nu att det inte det ni har sagt inte kommer. Allting har vi varit jättenoga, för det är ju det.
det som är förtroendet från oss. Har vi varit ute och lyssnat? Så det är inte bara så att vi ska gå hem och ändå skriva något annat. Utan det var viktigt för oss att allting dokumenteras. Vi har jättemycket material på mitt rum. Och lite av såsa. Hur offentliggör ni detta? Ska det på något sätt offentliggöras? Ta den här berömda nu-listan som har dykt upp här nu några gånger. Men det är ju partimaterial. Det är partimaterial. Man kan inte få titta på det. Nej. Men när vi har dialogen så är det klart att vi återför oss. Precis. Vi kommer väl att berätta när vi fattar ett beslut i listans andemening. Så talar vi om att det är folket som har sagt. Nej, men annars inte förstår ni. Att det kommer... Det är inte du som tycker folk, så, det är folket. Så att, nej, men nu skämtar jag lite grann. Jag också. Vi fick ju svar på också att det är inlämnat, så att tiden rinner. Vi ska ta en fråga till. Sen har vi en specialpunkt. Jag tror att det var där. Vi tar båda. Jo, först vill jag faktiskt tacka så hjärtligt för ett sådant tydligt imponerande lättläst program som kan komma till en stor liten del samhälle. Sen undrar jag en liten fråga då. Vilken åldersgrupp var det just för dessa intervjuerna som ni intervjuade, de här 125? Eller var det liksom alla åldrar? Vi kan väl ärligt säga att det inte var så många barn. Nej, det var nog mest vuxna. Det var vuxna. Tack så mycket. Det var ett väldigt tidigt program som var väldigt starkt. Jag har i huvudet att det var någon mer här nere som han gav upp. Då skulle jag istället som avrundning här innan vi tar kaffe vilja fråga, vi har nämligen Bosse Bernhardsson och Elinor Eriksson med oss här idag. De i motsvarande grupp kan vi säga för Socialdemokratiska partiet centralt, de håller också på att ta fram ett nytt kulturprogram. Och min enkla fråga till er är naturligtvis, vad finns det att ta med er härifrån? Är det något helt värdelöst ni hör? Är det några bra saker? Vad lär ni er? För det första har vi läst program. Ja. Hallå? Ja. Och vi kommer att skäla med det där. Vadå? Var ska ni skäla? Och så har vi lyssnat. Man kan säga så här, det är en hel del viktiga frågeställningar och problemställningar som vi har fått bekräftat. Alltså, och det är alltid skönt, för då vet man att vi är på rätt spår. Vi har inte hållit på så länge, va? Vi ska inte hålla på så länge, men vi det tycker. Det här med det mesta egentligen, armslängds avstånd och i egen rätt eller egen värld. Hela den diskussionen har vi naturligtvis spårat in på. Den är ju jätteviktig. För kort då, det vi ska göra är ju ungefär det ni har gjort, fast på riksplanet då. Vi ska skriva ett socialdemokratiskt program om kultur, inte en riksdagsmotion. Nej, det är viktigt. Det är vår kultursyn som parti som vi ska uttrycka. Så vi har fått en hel del bekräftelse framförallt och en del grejer som vi kanske inte har tänkt på också, som vi har antecknat. Kan du ge något exempel på det som du inte hade tänkt på innan? Nej, då får jag ta mina anteckningar, för det har du redan glömt. Du kan säga något så länge. Jag kan säga så länge att det här programmet finns ju redan, men vårt program är ju inte skrivet än. Så här har ni en liten chans till att jobba in saker. Och då kan man göra två olika grejer egentligen. Det ena är, om man använder Facebook så kan man gå med i vår Facebookgrupp som heter Vi som är intresserade av Socialdemokraternas kulturpolitiska program. Nätt titel, men logisk i alla fall. Eller så kan man lite enklare mejla kultur@socialdemokraterna.se. kultur@socialdemokraterna.se. Så ni som kanske har givit input till den här gruppen som ni tror vore relevant för en socialdemokratisk politik nationellt, skicka gärna det till oss, för vi tar med oss det. Och även kanske sånt då som ni skulle tycka om kulturpolitiken generellt och inte bara lokalt. Sen har vi ju, även om vi ska tycka saker nationellt, så har vi inte begränsat oss till att inte lägga oss i kommunpolitik eller regionpolitik eller sådär. Nej. Nej. Så vänta bara. Tackar vi så. Det är en liten grej, en stor grej. Inkubatorerna står jag och skriver upp. Ja, just det. Och det kommer naturligtvis av inkubationstid. Så det är den
bryter ut, så att säga. Det andra var ett större perspektiv som jag satt fundera på. Det var någon som sa att kulturen kan ju inte laga hur stora eller så, man kan inte liksom laga hur mycket som är allvarligt. Men det är ju rätt bra att fundera på. Det är klart att man kan inte liksom rusta ner socialt och skapa jättestora problem med bristande politik på andra områden och sen säga att vi skickar in lite kultur. Så, jag tycker ju att det är det man har gjort, även med skolan i många år. Det är en massa andra saker i samhället som fallerar och sen tror man att skolan och utbildningen ska... Nej, det är en fel anting. Nej, och även kanske ta oss an New Public Management som styrsätt i kulturen, om det verkligen är ett bra sätt eller inte. För det blir ju också en problematik i det. Ytterligare så ingår ju vårt uppdrag också att försöka säga någonting om... vad ska vi säga, digitaliseringen, fake news, medielandskapet, filterbubblor, hela den utvecklingen. Så har man tankar om det så är det också väldigt välkommet. Ja, alltså, ska man lyfta tänkandet på något område så är det ju faktiskt digitalisering. Även det som är en enorm scenförändrare, faktiskt är det så. Jag menar, trösklar har sänkts på många sätt och sen är det en jätteproblem på andra sätt. Därför att man får inte ersättning för det här. Men där har vi nog identifierat området där vi måste försöka i alla fall vara lite ny eller bland nytänkande eller vad det är. Men lyfta fram då aspekter som... Men det är alltid någon som... Jag ser att det är någon som viftar bakom ryggen på er där. Varsågod. Jag har den senaste datum också för att kika i mig. Ja, det finns inget officiellt, men vi håller på just nu att börja skriva så att om det kommer senare än om ett par veckor, då är man lite sent ute, typ, eller hur? Verkställande utskottet i partiet ska ta vårt program, om inte vi tar det. Ja. De ska ta vårt program den 6 april, så då är det kört. Så någonstans kring den sista mars eller sådär. Ska vi vara klara? Men ska man skicka in putsare nu? Ja, det är några veckor fram. Ja. Mina vänner, det finns ett tredje sätt att påverka dem och det är naturligtvis att hugga dem över en kopp kaffe här. Ja. Tack för att ni ville komma och lyssna. Tillsammans med er. Så, ja, hoppas få fortsätta.